Jag hälsar er välkomna till nästa föreläsning i den här kursen, serverbaserad webbprogrammering. Den här föreläsningen har jag efter lite om och om igen döpt till Web Application Architecture. Ganska pampigt namn tycker jag, så vi får se om jag lyckas bibehålla den känslan genom hela föreläsningen. Nej, det är som jag testade precis. Vad jag tänkte gå igenom lite i den här föreläsningen är som sagt begreppet Web Application Architecture och arkitektur och vad det är överhuvudtaget. Det skulle man kunna hålla en hel kurs på naturligtvis och diskutera olika typer av arkitekturer när vi börjar bygga webbapplikationer. Men vi ska väl i alla fall visa lite av de vanligaste modellerna som man brukar prata om kring det här. Vi ska ganska snabbt komma in på det jag kallat här Web Application Design, egentligen vad jag menar lite med det. Nu när vi börjar skriva lite serverbaserade webbapplikationer, hur ska vi tänka kring kodstrukturering och hur vi delar upp olika saker. Vi har ju i tidigare kurser pratat om separations of concern, att man försöker dela upp olika delar i en applikation på olika sätt. Vi kommer ju fokusera ganska mycket kring det här som vi kallar för ett webbramverk, någonting som kan hjälpa oss att bygga kod som heter express.js. Och helt enkelt titta lite på hur vi kan jobba där, vad det finns för olika sätt att strukturera upp filer, strukturera upp kod och helt enkelt börja gå in lite på express.js som ett hjälpmedel för oss att bygga serverbaserade webbapplikationer. Vi har ju varit inne och sniffat lite på det och jag har gjort någon demovideo och sådana saker som ni har kunnat titta på. En del, ja, till och med i första examinationen här nu som kommer på fredag så kan man ju ha jobbat lite med det. Men vi ska titta lite mer på hur vi gör en slags struktur och de olika delarna som ingår i det här ramverket. De delarna som jag kommer ta upp kring det här, det är ju dels då filstruktur och hur vi delar upp med filer och mappar och sådana här saker. Vi kommer prata en del om roots som vi kallar det, eller URL mapping, alltså hur vi kan definiera hur URL ska se ut i vår applikation och hur vi på något sätt mappar dem mot någon kod som vi har skrivit. Vi kommer prata lite om begreppet middleware som är ett, kan man kalla det för ett design pattern som man använder inom Express. Lite felhantering, vad gör vi när en användare försöker ange en sida som inte finns, hur visar vi felsidor och sådana där saker. Och vi kommer också i slutet lite hastigt nämna det här med template engines. Det kommer jag inte gå in sådär jättemycket på själva syntax och sånt där, utan det lämnar jag lite fritt. Men det är väl tanken att vi ska försöka hinna med på den här föreläsningen. Och som sagt, det här Web Application Architecture. Det är ju så att vi befinner oss i en bransch eller en miljö, en teknologi där saker och ting händer väldigt mycket. Det går väldigt fort. Webbapplikationer förändras. Vi har ju börjat prata om hur webben har varit uppbyggd och vi har haft HTTP-protokoll som har funnits ganska länge och varit egentligen utformade för en viss typ av applikationer. Och vi har ju egentligen varit inne på den här resan som man har gjort ända egentligen från webbens grund, där man började egentligen bara med statiska dokument som hade hyperlänkar man kunde hoppa vidare, till att man insåg att man hade något behov att göra någonting typ av dynamiskt, kunna få in någon kod som kanske kördes på webbservrarna som gjorde att vi kunde rendera innehåll olika utifrån olika förfrågan och sådana saker. I samband med det här att prata om CGI, Common Gateway Interface, som en slags samlingsnamn för sån typ av teknologi, så vi hade både statiska sidor och vi hade dynamiska sidor. Dagens utveckling går fortare och fortare, känns det nästan, om man pratar om andra typer av applikationer. En del kommer vi in på slutet av den här kursen när vi pratar om realtidsapplikationer som på något sätt genererar data i ett snabbare flöde. Ni har testat på WebSockets i tidigare kurser, sådana typer av tekniker.
Web-API är en typ av webbapplikationer som man skriver nu som egentligen inte fokuserar på det vi kommer göra i den här kursen, att vi renderar ut HTML och vyer och sådana saker, utan mer kanske fokuserar på att bara rendera ut data. Som ni också har stött på i tidigare kurser, de som har gått klientbaserad där, så hade ni ju en examination kring en quiz-applikation där man efterfrågade och fick JSON tillbaka hela tiden, som egentligen var uppbyggd enligt ett web-API då. I och med det här och webbens framväxt och utveckling så att säga, så har ju komplexiteten på våra webbapplikationer naturligtvis ökat, från att ha ganska enkla applikationer som bara renderade ut enkel HTML till att vara komplexa stora applikationer som gör mängder av olika saker. Vi har också i vår webbmiljö måste tänka på att vi ska kunna hantera många användare, kunna ta emot många anrop och hantera det på ett bra sätt. Vi behöver tänka på hur vår applikation, som man säger, skalar, att vi kan skala upp den så att den på bättre sätt kan ta emot fler requests och att vi kan klara att hantera de här situationerna när vi får väldigt mycket användare. Vilket naturligtvis ökar på komplexiteten och vårt sätt vi måste tänka på när vi bygger webbapplikationer och ställer lite högre krav på det där. Framtiden kommer vi ju säkert, nu pratar ju vi mycket om klient och webbserver. I framtiden så kommer vi förmodligen använda webbtekniker i en mängd andra sammanhang som vi inte tänker på nu. Jag har skrivit inom parentes någonting som kallas Web of Things. En del av vi känner säkert till begreppet Internet of Things, där liksom mängder med apparater och prylar börjar prata med varandra. Det finns en utveckling inom det här där man pratar om att de här apparaterna ska förstå webbteknik, ha olika typer av API, olika typer av applikationer som bygger på egentligen det ni lär er under er utbildning, webbteknik, och att vi helt enkelt får en mängd nya olika devices eller enheter som vi börjar utveckla emot, vilket är jättespännande. Vi kanske har ett ganska statiskt fokus på att bara skriva de här typerna av webbapplikationer, men i framtiden så kanske man även inkludera andra typer av enheter än bara en webbserver och en webbläsare. Vilket naturligtvis också kommer ställa nya krav på våra applikationer. Hur de kommer se ut och hur komplexa de blir, vad vi behöver tänka på kring säkerhet, prestanda och sådana saker. Och det där ställer ju en massa krav på oss. Det ställer krav på att vi kan på något sätt bygga våra applikationer på något sätt som klarar av den här komplexiteten, som klarar av möjligheten att hantera förändringar, att vi har något genomtänkt kring säkerhet, prestanda och sådana här saker. Och det är egentligen här man börjar prata om arkitektur, att man egentligen har någon typ av förbestämda sätt att behandla olika saker och ting för när man ska bygga någon typ av lösning. Man har genom erfarenhet och genom att studera det kunnat inse att gör vi i de här stegen så kommer vi förmodligen att hamna i en typ av applikation som klarar av olika saker. Och det är egentligen det man menar med arkitektur. Jag har tagit ett litet citat där. Developer using the right architecture will naturally fall into pit of success. Från en Microsoft-arbetare, tror jag det är, Rico Mariani. Vilket då visar liksom att arkitektur, kan vi hitta en bra arkitektur, ett bra sätt att bygga våra applikationer, så är i alla fall chansen betydligt större att våra projekt och våra applikationer lyckas. Och med tanke på då att komplexiteten ökar, så behöver vi ju ha någon slags struktur. Vi bör kanske följa några riktlinjer för hur man ska formera olika saker. Sen som sagt, arkitektur är ett ganska brett begrepp när man pratar datavetenskap eller programvaruutveckling överhuvudtaget, och kan delas upp i en mängd olika områden. Jag har väl gjort en liten egen variant av uppdelning här, men för att försöka på något sätt förklara de olika delarna som man kan prata om i det här sammanhanget. Vi kommer väl inte kanske titta på alla delar i den här kursen, men ändå få någon slags fundering på olika områden, olika typer av
arkitekturer som man bör fundera på i olika sammanhang. Egentligen så har vi ju någonting, vi har ju pratat lite om den här klientserver. Det är ju egentligen en typ av arkitektur. Kanske mer att man pratar den på ett, ja, inom... man tänker på fysiska maskiner och sådana saker. Jag visade någon bild på att man hade massor med olika servrar. Man hade proxyservrar, cache-servrar, databasservrar och liksom sådana här som ingår liksom i applikationstjänsten eller vår själva applikation. Och det skulle ju kunna vara en typ av arkitektur som vi jobbar med, någon typ av systemarkitektur. Vi jobbar med fysiska maskiner, servrar, klienter, operativsystem. Virtualisering är ju någonting som i och med att ni har jobbat med Vagrant har någon slags uppfattning om att vi virtualiserar massa maskiner, vilket blir mer och mer vanligt att man kanske gör i större sammanhang, så att man kan jobba med sådana och att man har någon slags övervakning över hur de här systemen fungera. Så det är ju en typ av arkitektur där vi liksom hittar vägar hur vi kan dela upp det här och vilka typer av maskiner ska finnas var i kedjan och sådana saker. Sen så kanske den som är lite enklare för oss att förstå och som vi kanske kommer fokusera mest i den här kursen. Alltså den mer logiska arkitekturen, den mjukvaruutvecklingsarkitektur som är ett jättestort begrepp egentligen. Där man egentligen då tittar på hur designar vi mjukvara, hur bygger vi mjukvara för att det ska kunna passa en viss situation. Man pratar om design pattern som vi kommer komma in lite på i den här föreläsningen. Hur ska vi tänka kring när vi bygger upp vår kod för att kunna lösa problem på ett bra genomtänkt sätt. Att kunna separera upp vår kod, strukturera den, kunna hantera felhantering, säkerhet, loggning. Allting som egentligen slutändan det vi menar, separations of concern, var att vi kan strukturera saker och ting på ett bra sätt. Sen så kan man ju ta det här djupare oftast. Nu har vi inte börjat prata riktigt om det än, men vi kommer ju nästa föreläsning tror jag det blir, gå in på hur vi kan spara data i vår applikation. Vi använder att skicka in information som vi på något sätt sparar och plockar upp i ett annat sammanhang och sådana saker. Och där finns det egentligen ett helt lager som man skulle kunna kalla för någon typ av data architecture. Alltså vi kan strukturera hur den här datalagringen ska se ut. I tidigare kurser vi har haft så har man pratat om någonting som heter relationsdatabaser där man jobbar ganska mycket med att strukturera hur saker och ting ska förhålla sig till. Vi kommer väl inte riktigt gå in på det djupet i den här kursen utan mer lära oss hur vi använder Node och Express för att lagra saker. Men det finns liksom teorier kring hur man skulle kunna hantera själva datamängderna också och hur man kan spara det på bästa sätt och hur man bygger den typen av struktur. Sen så har man egentligen informationen, alltså det vi på något sätt ska visa i vår applikation, hur ska vi tänka kring, vi bygger kring de olika delarna. Att vi har någon slags arkitektur kring det. Hur ska vi i vårt fall kanske till exempel tänka på vilka URL ska vår applikation svara på och vad ska presenteras under de olika URL:erna så att man har något genomtänkt system där som är lätt att bygga vidare på med nya URL, nya delar eller enkelt kunna förändra dem. Så det är ett litet svårt begrepp sådär och ge sig på. Jag har kallat det Web Application Architecture och det är väl egentligen vårt fokus då på att bygga webbapplikationer med en vettig arkitektur. Och som sagt, det kanske är någon, i alla fall den andra punkten här, eller möjligtvis vi kommer in lite på den första punkten i slutet av kursen när vi går in i och tittar hur vi driftar våra applikationer i produktionsmiljö. Och inom akademin och datavetenskap så har man ju nästan en pervers böjelse för olika modeller och pilar och saker och ting. Så här kommer ni få se några sådana. Vi har ju tidigare pratat om client-server. Va? Det är egentligen en typ av webbarkitektur vi har haft. Vi har haft två stycken lager, en klient och en server, en webbläsare och en server. Och skulle man ge det en
ett etikett när man pratar sån här fysisk och logisk arkitektur, så skulle man kunna kalla det här, eller man kallar det för en two-tier architecture. Ibland ser man two-layer, layer architecture och sådana saker. Och det här har man väl egentligen haft från början, om vi tänker tillbaka, att man helt enkelt från första början så hade man en ganska, vad vi kallar egentligen, en tunn klient som egentligen bara visade åt HTML-sidorna, och man hade mer av logiken på serversidan. Man gjorde kanske någon beräkning eller renderade ut det där. Och det där har väl i och för sig då skiftat lite fram och tillbaka, olika saker. Helt plötsligt så kom det tekniker som Java Applets och Flash och sådana här saker, där man egentligen då la mycket av logiken ute hos klienten när man byggde sina webbupplevelser, eller vad vi nu ska kalla det. Och helt plötsligt så gick man över till någonting som vi kallar med en tjock klient eller en fat klient, att man hade mer logik där ute. Och hade mer bara datalagringen eller hanteringen av data bara på serverdelen, och sen fick egentligen klienten ta hand om själva logiken. Och det där har växlat lite framåt. Sen kom man på helt plötsligt att sådana där tekniker är kanske inte så bra. Man kom på att det är bättre att vi lägger all logik i servern igen, och varje klick ska renderas om och sådana saker, om man var tillbaka i en mer thin client eller smal klient. Och så har man hållit på lite kring det där. Sen har det väl funnits något mellanläge som man då kallar en lönnfet klient. Nej, jag vet inte om de gjorde det, men det är några som har nämnt det som det där. Så utifrån den här enkla modellen då, så har man haft lite olika varianter kring var logiken ska ligga. Men när vi börjar prata CRUD-applikationer, eller vi börjar prata applikationer där vi svarar data, ska jag säga, och hanterar data, då har man börjat egentligen och insett att egentligen skulle vi kunna dela upp det här på ytterligare lager, där man egentligen då har haft ett slags lager ute hos klienten som man har kallat UI, nämligen det här, alltså någon user interface, något gränssnitt där HTML, CSS och sådana saker presenteras. Och sen på servern så har man helt enkelt försökt separera upp i två olika nya lager då. Alltså man har någonting som man kallar för affärslogik, själva koden som egentligen gör vad vår webbapplikation ska göra på något sätt, hanterar requesten som kommer in och bearbetar dem och sådana saker. Och oftast i de här sammanhangen så ser man ett begrepp som kallas för CRUD, som står för Create, Read, Update och Delete. Och det är egentligen det vi tänker på en webbapplikation med någon slags datalagring. Att vi ska ha möjlighet att, klienten ska ha någon slags möjlighet att skapa det här datat, kunna läsa upp det, kunna uppdatera det och kunna ta bort det. Och i de sammanhang då så kallar man en sån typ av applikation för en CRUD-applikation. Så sån typ av, där hade vi i vårt affärslager. Och sen så har vi egentligen separerat upp att själva data, det lägre datalagret, eller vad vi ska säga, själva hanteringen av datat, har vi kanske separerat ut på någon typ av databasserver som har skött det, som vi via vårt affärslager då kan kommunicera med och tala om att den ska spara olika saker. Och där kan det finnas viss kod beroende på vad du har för databashanterare eller sådana saker. Men att vi på något sätt har separerat upp saker och ting. Och här kan vi ju se till höger, så kan vi ju då se liksom, om vi tänker det logiska, hur vi tänker kring koden, vilka ansvarsområden som finns där. Och till vänster så kan vi mer se det fysiska då, att vi kanske till och med delar upp de här olika ansvarsområdena på olika typer av maskiner. Att vi har en webbserver som sköter affärslagret och en databasserver, en annan server som sköter själva datahanteringen då. Och det där ger ju oss lite fördelar när vi börjar prata om att man kan skala upp sin applikation, att vi faktiskt har någon typ av möjlighet att det här affärslaget skulle vi kunna separera ut på flera maskiner för att kunna hantera mer anrop och göra några saker av det.
Likaså skulle vi aldrig kunnat göra det med den här data management, men bara för att visa i den här bilden så att de här lagren egentligen är separerade på olika sätt. Tanken är väl också egentligen att vi skulle kunna byta ut kod i det här affärslagret för att enklare kunna prata med en annan typ av databashanterare eller några sådana här saker. Att vi liksom har separerat de där olika delarna. Men det där, tre lager, det kan man ju naturligtvis ta ett steg till. Om man brukar prata om någonting som man kallar för entire architecture. Att man delar upp egentligen sin applikation och sina fysiska maskiner i ytterligare lager för att få en tydligare separation mellan olika saker och ting. Nu har vi kvar fortfarande i browsern själva user interfacet. Men ni ser att man har delat upp det i tre stycken andra lager där. Presentation, business logic och data access. Egentligen av den mittersta delen. Så med varje sånt här lager har egentligen olika typer av ansvar. Presentation, kunna ta emot requesten, analysera dem och i slutändan skicka tillbaka dem till user interfacet eller browsern då. Affärslogiken ligger kvar då, hur vi löser problemet som applikationen gör. Men själva kommunikationen med databasen har vi lyft ner i ett eget lager som man kan kalla då data access. Och den där blir ju ännu enklare att separera ut när vi börjar byta databashanterare. Så att varje sånt här lager skulle man ju då kunna byta för att kunna hantera förändringar i sin applikation. Och på det här sättet så har man försökt hitta liksom lite arkitektoniska modeller för hur vi ska kunna tänka när vi separerar upp olika saker. Den här är ju en ganska straightforward, liksom det går uppifrån och ner och tillbaka upp genom de här olika lagerna. Och man har försökt att liksom definiera vad varje del ska kunna göra i de här olika fallen. För att helt enkelt kunna hantera mer komplexa applikationer, kunna få en bättre struktur på både kod och egentligen då även fysiska maskiner. Nu har jag fortfarande kvar bara webbserver som rubrik där, men här skulle man kunna tänka sig att varje sånt här lager har en egen webbserver, eller presentationslaget kanske har en har någon typ av server och business logic och data access. Beroende på liksom hur man nu vill bygga det. Men möjligheten i den här arkitekturen gör i alla fall möjlighet att dela upp det på ett bättre sätt. Och det här ger ju oss också en möjlighet som sagt att strukturera upp vår kod. Och den här skärmdumpen är väl någon slags, jag tror jag bara snodde den rätt av någonstans. Som egentligen visar då hur man skulle kunna strukturera upp kod för att egentligen följa den här lagermodellen på något sätt. Vi har någon typ av katalog som kallas BLL, Business Logic Layer i det här fallet då, som handlar egentligen om affärslogiken. Vi har någonting som kallas DAL, Data Access Layer, som egentligen är koden som innefattar kommunikationen med den underliggande databasen. Och sen har vi någon slags förmodligen presentation i den andra delen här då, som jobbar med att helt enkelt visa upp den. Hantera presentationslaget och hur vi visar upp det för browsern. Och det här är en ganska straightforward uppdelning av hur man skulle kunna hantera då en webbapplikation som har CRUD-funktionalitet. Vi skulle säkert kunna hitta på ytterligare lager och strukturera upp det ytterligare, men här ger ju i alla fall ett exempel på den här klassiska då, entire architecture. Det ska vi inte hålla på med. Nej, ja, jag ska inte säga det. En sån här arkitektur, den kommer vi ju förmodligen alltid ha i grunden. Vad det gäller det, i alla fall det fysiska lagret, så att säga, att vi delar upp olika ansvar för olika server och sådana saker. Men vi ska kanske inte fokusera så mycket på det, utan när vi pratar kodstruktur eller logic architecture så att säga, så ska vi titta lite på någonting som man kallar för MVC.
Och det står för Model View Controller. Och det här är vad man då egentligen kallar mer ett software design pattern. Alltså något sätt som vi kan använda för att strukturera upp vår kod helt enkelt. Det vi ska ha med oss när vi går in och funderar lite kring MVC är att det här är ett väldigt gammalt sätt att strukturera upp, eller ett gammalt design pattern. 70-talet. Och som ni förstår var det ju innan egentligen webben fanns, va? Så det är inte direkt utformat utifrån att skriva webbapplikationer. Det är utformat, eller de första implementationerna som jag förstår det var utformade i ett språk som heter Smalltalk, som var ett, jag vet inte, det används väl inte speciellt mycket idag. Jag har läst någon kurs någon gång för länge sedan i det. Jag har inte direkt haft nytta av just den syntaxen på många år, om jag säger så. Men det förekommer ett av de första vad man kallar objektorienterade språken. Tygve Reinstaug, eller hur det nu uttalas. Ja, det var väl tydligen inte så det uttalades om jag tittar på Mats. Det var i alla fall den första, eller var personen som introducerade i de här sammanhangen det här designpatternet. Och som sagt, vad vi får ha med oss är att det här är 70-tal och det är faktiskt utvecklat för vad vi då kallat GUI, alltså desktop-applikation, med där vi egentligen har en annan modell när vi jobbar programmatiskt och man tittar på hur saker och ting uppdateras utifrån den input man ger till program och sådana saker. Så den är inte liksom utformat enligt någon typ av webb i baktanken. Det får vi försöka komma ihåg om man tittar på den ursprungliga. Men vad man egentligen i många fall har gjort är, man kan väl säga att man har tagit väldigt mycket inspiration och använt namnet MVC i väldigt många typer av sådana här webbramverk som vi kallar det. Alltså egentligen Express JS som vi ska använda. Ett sätt att kunna enklare bygga webbapplikationer. Och att man egentligen då har implementerat det här designpatternet med en Model View Controller för att kunna lösa de typerna av uppgifter som har visat sig passa ganska bra när man pratar webbapplikationer överhuvudtaget och CRUD-applikationer. Som sista punkten där, jag drog ju igenom med det här en architecture. Det här är liksom ingen motpol mot det. Den arkitekturen har du fortfarande kanske kvar i din fysiska hantering och sen applicerar en applikation där du mer använder en kodstruktur då som är MVC. Så det är ingen liksom utveckling av den, utan det här handlar mer om hur vi strukturerar upp vår kod. Och här är en förenklad webbprogrammerarbild skulle man kunna kalla det här. Tittar man i den ursprungliga bilderna för när man beskrev de här så är bilarna lite annorlunda, men för att förstå i ett webbsammanhang så är den här bilden ganska enkel och bra. Och egentligen vad det handlar om är att vi har ju någon slags browser, vi är på klienten, va? Vi får in olika request, här nere har vi ju servern då. Och det första som vi egentligen tar hand om i vår kod är någonting som man kallar controller, där vi egentligen på något sätt analyserar den här förfrågan vi får in. Vad är det klienten vill göra? Vi på något sätt kanske mappar en URL mot viss kod, en viss funktion eller vad det nu kan vara. Och utifrån det så gör man något slags val. Så kontrollen är liksom som en kontrollant som kontrollerar de requests som kommer in och tar steget vidare vad som kan vara. Det skulle ju kunna vara att den här requesten bara gör vi en redirect direkt tillbaka till browsern. Men det skulle kunna vara så att den här requesten vill på något sätt få ut någon slags information som vi har sparat i någon typ av datalagring. Och i det fallet, datalagringen, skulle vi kunna, själva hanteringen av koden som sköter datalagringen och som låter oss kommunicera med databas, det är själva det vi kallar modellen, model. Så kontrollen kan använda modellen eller fråga modellen efter viss data som det här requestet skulle behöva.
Vilket kontrollen får tillbaka och kan jobba vidare med vad man behöver. I vårt fall så kommer vi många gånger bygga upp, eller ja, de flesta gångerna så vill man väl på något sätt visa upp det ut till klienten som efterfrågar det. Och då behöver man någon slags vy, som man säger, något sätt att visa upp den här. Och kontrollen tar den här datan den har fått tillbaka och går ner till det vi kallar vyn och egentligen hämtar upp den vyn vi ska göra, använder den datan vi har och helt enkelt bygger ihop vad vi nu vill få ut av det här. I våra fall kommer det oftast vara en HTML-sida av något slag. Vi har hämtat data, vi går vidare ner till vyn, kombinerar ihop det med den här datan och renderingen går ut till browsern istället. Så vad den här modellen försöker göra oss är egentligen att ge oss ganska klara definitioner hur vi ska hantera vår kod. Vi ska ha någon slags kod i någonting som vi kallar controller. Vi kommer kanske kalla den roots istället, men tänk på den som en någon separat del som liksom håller reda på, lyssnar på requesten, avgör vad som ska göras och sådana saker. Vi kommer ha viss kod strukturerad under någonting som vi kallar modell och där lägger vi koden där ni sen kommunicerar mot någon databas eller där vi nu väljer att lagra data. Det kan ju vara i en fil eller vad som helst, en variabel. Och vi har en del där vi hanterar våra vyer, våra egentligen templates där vi sparar, där vi på något sätt kan kombinera den här datan vi har hämtat och rendera ut någonting. Så att vi har egentligen någon typ av struktur hur vi ska kunna dela upp vår kod och kunna på något sätt hantera enklare, komplexare applikationer och enklare kunna uppdatera och hålla ordning på vår kod helt enkelt, få en bättre struktur på det. Sen kan man bli lite förvirrad om man börjar läsa MVC, så börjar ni googla på det och så börjar ni hitta massa webbramverk, verkar ju skitcoolt, hitta massa webbramverk som säger sig innehålla MVC. Man kan ju nästan säga, nu sa jag ju lite det att den här första eller ursprungliga tanken kring designpartiet MVC, det kom ju inte i en webbmiljö, och börjar man titta runt lite på ramverk så har nästan alla en egen tolkning av egentligen hur MVC ska se ut, och man börjar prata i termer som MVC eller MVVM, Model View View Model står det för, MTV, Model Template View som en del ramverk använder, MVP, Model View Presentation till exempel. Och massor med sådana här förkortningar. I många fall så är det en del som bara, ja, MV whatever. Att man liksom har, filosofin är i stor del grundad av MVC, men man har kanske lite olika benämningar på liknande sätt att strukturera upp saker och ting och använda det här design patternet. Och bara för att göra er ännu mer nervösa, inte på så här, men för att visa hur duktig jag är på att göra bilder, så har jag MVC, vi kommer ju vara på servern och jobba väldigt mycket och Model View Control här nere och använda Express, men börjar man titta även på klientsidan så finns det många ramverk där som använder även MVC-modellen för att man på något sätt har mycket logik där, mycket grejer vi vill göra. Vi har ju egentligen en liten databas även på klienten, va? Med local storage och session storage och de olika teknikerna som finns i samlingsnamnet web storage. Va? Så många ramverk man hittar även på bara som körs på klientsidan säger sig stödja MVC. Och egentligen eftersom vi nu både kan köra JavaScript på klienten och på servern med Node.js så pratar man i vissa sammanhang om isomorphic JavaScript, att du egentligen kan köra samma typ av applikation både på servern och klienten. Det är samma kodbas på något sätt, samma MVC-struktur och sådana saker. Men nu är inte jag jätteinsatt i hur bra det funkar och i vilka sammanhang det alltid funkar i. Men det pratas lite om det, att man på något sätt kan
skriva sin applikation utefter den här strukturen oavsett var man befinner sig. Vi kommer i den här kursen fokusera oss nere på, eller i servern såklart. Och vi kommer ju, ja, i de mesta fall så kommer ju vi jobba med något typ av HTML som vi renderar ut och som vi hanterar, i alla fall här i början. I slutet av kursen så kommer vi kanske gå vidare då och jobba med WebSockets istället och använda MVC-modellen utifrån den. Och jag pratade om att det finns en möjlighet att hantera och skicka ut JSON som förslag till istället. Men i grunden så ligger MVC-modellen liksom som en slags design pattern i botten för allt det här. Jag har gjort en liten extra pil ut till någonting som man kallas för, bara för att visa att det finns, och det är kanske en del som är intresserade av i nästa kurs när man gör ett eget projekt eller någonting sånt där. Men vi kommer ju som sagt att bygga våra webbapplikationer på servern och hantera sådana saker. Det finns saker som man egentligen kallar backend as a service tjänster då, som egentligen bara via någon form av API vi kan ställa HTTP-frågor på något sätt sköter hanteringen av datalagring och backend och sådana saker och CRUD-funktionaliteten i mångt och mycket sätt. Så det finns det man egentligen har säkert att tala om, cloud och molntjänster och sådana här saker. Det här är en typ av molntjänst för oss utvecklare då, där man egentligen skulle kunna bygga en single page application mot en tjänst som en datalagring helt enkelt. Så det, är man intresserad av det så kan man kolla vidare. En av de vanligaste sådana tjänster kallas för Firebase tror jag, som har någon sån där. Men som sagt, i den här kursen så ska vi ju lära oss att bygga backend-delen, alltså serverdelen själva. Så som sagt, arkitektur behöver vi något typ av riktlinje för att vi ska liksom kunna hantera våra applikationer när de blir komplexa, när de växer. Vi behöver någon struktur, vi behöver kunna strukturera upp vår kod. Vi kommer i den här kursen som sagt att titta på MVC design patternet, för det är faktiskt det designmönstret som det här då ExpressJS, det ramverket vi ska använda, använder som del när man pratar om det. Det brukar kallas att det är ett MVC-ramverk. Och det där då ska ju egentligen på något sätt hjälpa oss att bygga våra applikationer, att strukturera upp vår kod och försöka egentligen ha någon tanke på hur vi kan separera olika delar i vår applikation för att kunna hantera mer komplexa delar. Så vi ska väl... Nu tryckte jag på fel knapp. Jag skulle precis säga att... Hjälp. Vad bra att vi tar en paus ungefär nu då. För jag tänkte att det skulle komma fram där. Vi ska börja prata om Express nu och lite mer praktiskt hur vi börjar där. Hur vi på något sätt börja implementera vår kod via Express och via det här Model View Controller tänket, eller så att säga. Men nu råkade jag komma åt någon fel knapp här, så det passar ju bra med en 10 minuters paus. En liten stund till, och som sagt, förra delen så pratade vi väl lite allmänt om saker och ting, om olika typer av arkitektur. Nu ska vi gå in lite mer praktiskt och titta på det här webbramverket som vi kallar det, ExpressJS. Och vad menar vi med ett webbramverk? Kanske jag kastat ut mig några gånger här utan att riktigt förklara det, men på något sätt så är ju det ett webbramverk, ger oss ett stöd när vi bygger applikationer, förenklar olika saker för oss som utvecklare. Ta ett exempel, till exempel jag visade när man skapade en HTTP-server i Node.js, så kunde vi använda det här core-modulen eller kärnmodulen HTTP, och så fick vi starta vår webbserver och sen så fick vi använda filesystem-modulen för att läsa upp olika filer och sådana saker. Det där
kan ju bli lite krångligt då. Vi ska ha massor med olika requests till vår HTTP-server och läsa upp olika filer varje gång och hantera det på olika sätt. Och det där skulle till exempel då ett webbramverk kunna hjälpa oss med, vilket ExpressJS helt enkelt gör och hjälper oss med massa andra saker som gör det lite enklare, vår tillvaro lite enklare som webbutvecklare. Vad det gäller webbramverk överhuvudtaget så finns det ju massor med olika ramverk både på klienter och på servrar. Det finns olika typer av ramverk för Node.js, men Express är väl oftast det man nämner först när man hanterar det. Sen finns det olika typer av ramverk som ger oss mer features eller mer saker än vad till exempel ExpressJS ger oss. Det finns ramverk som har inbyggt hur man hanterar uppkoppling mot databas, sparande i databas och sånt där. Det har vi inte riktigt i ExpressJS, utan där kommer vi titta på lite andra tekniker sen. Men i alla fall så är det ett hjälpmedel för oss att kunna bygga webbapplikationer på servern. Och det kan ju röra sig om liksom vad jag då kallar klassiska CRUD-applikationer, vilket vi kommer få erfara och titta en del på. Alltså webbapplikationer med create, read, update, delete. Sen skulle det kunna vara liknande sådana applikationer, men att man bara jobbar med webb-API:er egentligen då, det här bara som spottar ut JSON eller något bra format som klienten kan ta hand om. Och själva ramverket som sagt, det hjälper oss med att kunna skapa en HTTP-server som kan lyssna på olika request. Vi kan ha någonting som jag i alla fall kallar för URL-mapping. På något sätt att vi kan definiera hur URL ska se ut och på något sätt mappa det mot vår kod där saker och ting ska göras. Vi kan hantera request som kommer från klienten, kunna analysera dem. Hur ser det här requestet ut? Vad är det klienten vill göra? Vad skickar klienten med för data och sådana saker, vilket ExpressJS kan hjälpa oss lite med. Och på liknande sätt generera response. Alltså, hur ska vår serverapplikation svara? Vad ska det vara för statuskoder? Hur ska vi hantera GZIP-kompression? Hur ska vi hantera cache headers? Alltså sådana här saker som vi har tittat lite på i de tidigare delarna i kursen. Template engine har jag varit inne lite på också. Det här är egentligen med det som vi då i MVC-modellen kallar view. Alltså hur vi renderar ut vår HTML med hjälp av ramverket på något sätt. Hur vi bygger upp olika mallar eller templates. Vilket då Express kan hjälpa till och ladda in dessa mallar eller templates beroende på vad vi väljer egentligen för template engine. Vi kommer in lite på det senare. Vi kommer också prata lite om det här begreppet middleware som kan vara lite lustigt ibland. Men vi kan väl säga som så att ExpressJS, mycket av sättet man bygger och hanterar olika requests är enligt ett design pattern kan vi kalla det, som kallas middleware, och vi ska titta lite på vad vi menar med det. Det här ska väl i slutändan leda till någon slags examination där ni ska göra en uppgift. Den uppgiften kommer helt enkelt handla om att kunna skriva en sån här CRUD-applikation av något slag där vi ska kunna spara data över tid så att säga. Vi kommer använda oss av en databashanterare som heter MongoDB och ett litet hjälpbibliotek kan vi väl kalla det som hjälper oss med kommunikationen och hur vi ska lagra data som kallas Mongoose. Kommer titta på det i nästa föreläsning, just de delarna. Och vi ska också försöka få in själva säkerheten, hur vi tänker kring webbsäkerheten när vi bygger våra applikationer så att ingen egentligen kan hacka den i slutändan. Och det kommer jag också ha en föreläsning om senare då, där vi pratar om teorin kring webbsäkerhet, de olika delar vi bör fundera på, de olika, vad ska vi säga, attackvektorer som finns, de möjligheter att attackera en webbsajt. I alla fall på den nivån vi behöver känna till. Och tanken är väl att den slutliga applikationen ni bygger till den här examinationen har
har det tankesättet i sig att man har funderat på olika saker så att man inte öppnar upp säkerhetshål på något vis. Så det är liksom vårt mål med den här delen av kursen då till andra examinationen. Och vi kommer väl komma ut med informationen om den. Det har vi väl inte riktigt bestämt, men jag kan tänka mig att kring nästa vecka någon gång själva den. Det kommer ju komma laborationer och sådant också där man kan öva upp de olika delarna som kan bestå i en sån här applikation. Men det är vår tanke, så mer om det när vi har publicerat det. Som sagt, vi får väl i alla fall börja lite med nu. Om man har tittat på demofilmer och det här hetsiga exemplet jag hade förra föreläsningen, så liksom där hade jag ju en app.js eller någonting där jag la all min kod och gjorde alla saker. Och det kanske inte är det vettigaste när man börjar liksom komma upp lite i komplexitet. Så på något sätt så behöver vi väl fundera lite på om vi ska nu skriva en sån här CRUD-applikation i Express. Hur ska vi fundera på hur vi ska göra vår filstruktur helt enkelt. Vi ska ha MVC i vårt bakhuvud, liksom tankegången kring det. Det passar ganska bra när man skriver en Express-applikation som sagt, och det är väl egentligen det utvecklarna som har tagit fram det också har haft i bakhuvudet när de har gjort det där. Att vi på något sätt, det här jag pratade om URL-mappning, att vi ska kunna ta emot request och på något sätt och hantera dem på något sätt. Det skulle man kunna översätta med controllers, och vi kanske kommer dock kalla det för routes i vårt sammanhang. Men jämförelse med det är ungefär samma sak som när vi såg på den här modellen förut. Som sagt, vi ska ha persistent data, vi behöver modeller på något vis, och hur ska vi kunna hantera dem i en Express-applikation och vyerna med templaten då. Sen är det väl så här att börjar man titta på det här och undersöka det här lite, hur ska man strukturera upp sin Express-applikation, så kommer man hitta massor med olika sätt och olika synpunkter som folk har kring det här. Det hade väl vi tre också. Sådär, vi gör alla på vårt eget sätt utifrån vår egen ryggsäck som vi har med oss. Så vi fick väl lösa det. Vi kavlade upp ärmarna, gick ut på parkeringen och gjorde upp. Så Mats vann. Så vi kommer köra på hans exempel. Men som sagt, det man ska ha med, vi kommer ju på något sätt visa lite hur vi tänker och sådär. Det är inget som är hugget i sten så, men någon slags tankegång och struktur bör man väl ha kring saker och ting. Men till exempel, följer ni den här länken som finns, så är det ett GIST länk där man kan då kolla upp. Där går de igenom flera olika typer av sätt för att strukturera upp det här. Och det kan vara lite så att jag visar lite här, och sen så kanske vi återkommer och gör lite ytterligare uppdelning ju längre in i kursen vi kommer sen. Så. Men som sagt, det finns flera olika synvinklar på det här, och det är svårt att säga vad som är rätt och fel. Man kan väl alltid tycka någonting kring hur det bör vara, och på något sätt så bör vi vilja ha någon struktur i alla fall. Och så här tänker vi oss lite själva uppdelningen. Här är en slags skärmdump av. Jag kommer visa ett litet exempel sen egentligen på allt jag tar upp här nu i slutet av föreläsningen. Men om vi bara tittar filer och strukturer, så skulle man väl kunna prata lite om den här. Vi har liksom, det här kan vi ju kalla vår applikation på något vis, vår applikationsmapp. Vi har någon slags start. Fil. Det här kan man alltid diskutera. Mats sitter och skrattar. Man kan döpa den för app.js, vilket jag säkert har gjort i vissa fall. Jag har sett en del som döper den till index.js. I det här fallet råkade det visst bli server.js. Men det där är i alla fall någon typ av startapplikation som vi, eller startfil där vi liksom drar igång saker och ting. Package.json, den vet ni vad vi använder till. Definiera våra beroenden, metadata till den här applikationen, vad det är, vem ni som har utvecklat den är och så vidare. Sen ser ni ju här att egentligen, ja, Node Modules, vet ni vad det är. Egentligen så skulle man väl kunna, om vi ska översätta det här med tanken kring Model View Controller, så har vi ju, vi ser att vi har
en mapp som heter Models. Där vi på något sätt då försöker spara och hantera kod som ja, har egentligen en modells ansvar. Hantering av data helt enkelt. Att vi försöker samla den koden där på något vis. Vi har en mapp som heter Views. Den översätter vi ju ganska enkelt i de här template-filerna som vi har. Va? Att vi kan spara egentligen saker och ting som har med det som kommer renderas ut till klienten i slutändan. Sen har vi en mapp som vi har valt att kalla Roots. Skulle kunna översätta den liksom till det här controller då i Model View Controller-delen. Som egentligen tar hand om det man kallar Roots egentligen. Alltså då är den här URL-mappningen. Jag menar att vi routar om en URL till någon slags kod. Och att vi på något sätt då där också har koden som på något sätt binder ihop modellen och vyn när vi renderar ut svaret. Så det är oftast där vi lägger kod för att ta hand om requestet och egentligen paketera ihop responset på något vis. Vi har också en mapp som heter Public som är en mapp där vi lägger egentligen statiska resurser. Och det där är ganska viktigt att hålla koll på, för det där brukar man oftast peka ut en mapp där man lägger statiska resurser som HTML-sidor som inte är dynamiska. JavaScript-filer är ju statiska filer. CSS, sådana saker som vi egentligen kan cacha i många fall. Och talar man om det här för Express, att man vill ha en mapp som heter så här, som ska ha statiska resurser, så kommer Express alltid först att leta i den mappen efter den här resursen innan den trasslar in sig längre ner i ramverket så att säga. Så har man någonting som matchar en request, vi kanske har en index.html som ligger i den mappen, då kommer den automatiskt att läsa upp den när man anropar URL:en. Vi kan kolla lite på exempel på det sen. Men som sagt, en sån mapp för statiska resurser. Sen har vi också, nu kanske vi inte kommer gå in så mycket över den här, en mapp som vi kallar för config, där vi kan lägga olika typer av konfigureringsfiler. Vi kan konfigurera upp sen, hur ska vi koppla upp oss mot databasen. Olika typer av konfigurationer som vi vill helt enkelt ha i vår applikation. Vi kommer nog titta lite mer på den när vi kommer in i produktionsläge, att man kan ha olika konfigurationer för när vi utvecklar och för när vi flyttar över i produktion och sådana saker. Men det bör man ju separera på något sätt. Sen har vi en mapp som heter Libs här. Och som Mats vill ska heta Lib. Ni får välja precis vad ni vill. Den innehåller... man kan ju tro att han vann den här matchen där ute. För jag har ju ändå ändrat massa saker. Det är så det funkar när man står på den här sidan katedern. Den kan vi ha, alltså ofta så kanske vi drar ner moduler, alltså externa små bibliotek eller något som ligger lite utanför. Man kan kalla det helpers ibland, alltså hjälpmoduler eller något som liksom är lite utanför så som ger oss någon typ av extra funktionalitet, så brukar man kanske kunna samla in dem i en speciell mapp som man har. I många fall så naturligtvis så ligger ju de i Node Modules, men man kanske liksom utvecklar egna små hjälp utility bibliotek eller liksom sådana saker. Så kan man ha dem på ett ställe. Så här kan vi ju se egentligen själva mappstrukturen och så kommer vi in när vi tittar lite mer. Vi ska gå igenom ett exempel tänkte jag sen, hur vi kan strukturera upp saker och ting innanför det här sen. Men själva liksom grunden i applikationen skulle man kunna tänka sig på det här viset. Så vi ska egentligen, innan vi tittar på det så är det väl några saker jag skulle vilja ta upp. Bland annat det här med det som vi då egentligen kallar roots, eller den här URL-mappningen. Och det första man kanske bör fundera på är ju någon slags fundering. Ja, okej, vi ska ju nu bygga en webbapplikation. Den kommer svara på en mängd olika URL:er. Hur ska vi bygga de här URL:erna?
Hur ska de se ut? Vad ska de heta? Vad passar liksom bra i en webbapplikation? Vad ska hända när vi anropar vissa URL med vissa namn? Och det finns väl en idé att börja fundera över det, så att man som sagt har något vettigt sätt att göra det här, så att det är lätt att bygga vidare och sådana saker. Och jag har tagit de här punkterna från den här boken som finns. Kommer jag inte ihåg vad den heter. Noden Express JS tror jag. Någonting. Men i alla fall, där diskuterar de det här utifrån några olika punkter. Vad man egentligen bör tänka på när man håller på och fundera kring sådana här URL man vill ha i sin applikation. En punkt de har är till exempel att man ska inte på något sätt visa vilken typ av teknologi eller så man använder. Ett exempel så skulle kunna vara att här har vi en URL där vi har en punkt HTML-historia då, som talar om att det här är en HTML-sida. Man kan ha olika typer av filändelser. Istället så bör vi väl konstruera våra URL så att de i det här fallet då skulle kanske kunna heta pages/admin bara, så att vi inte pekar ut någon specifik teknik eller specifik filändelse av något slag. Och det kan Express då ganska enkelt hjälpa oss med sådana saker, att vi får liksom snygga URL utan några direkta sådana typer av varianter. Sen så handlar det väl egentligen om mycket sunt förnuft överhuvudtaget, att tänk till lite hur ni namnger saker och ting. Visst, man kan använda svenska tecken i URL, det funkar väl, men det är absolut kanske ingenting vi rekommenderar. Använd engelsk terminologi i många fall. Eller ja, det är i och för sig, men svenska tecken kan väl ibland ställa till det och kanske någonting man bör undvika. Håll URL:erna hela tiden underscore. Eller underscore, lowercase menar jag. Alltså små bokstäver. Vissa servrar kan ju göra skillnad på sådana saker. Och man kan få lite problem och det kan vara lite svårt för en användare att veta vilken man ska använda. Och det gäller väl överhuvudtaget att man ska vara konsekvent. Alltså skulle du bygga en URL där du egentligen har flera ord som den består av. Använd inte whitespace så du använder ett mellanslag när du bygger ihop din URL, utan använd. Bindestreck är väl det jag absolut rekommenderar. En del använder kanske underscore. Det rekommenderas väl kanske inte lika vanligt. Men det viktiga är att vara konsekvent i alla URL du skapar, så att du inte blandar båda typerna så att säga. Och var lite noga då som sagt med att man inte har massa specialtecken eller konstiga ovanliga tecken i sina URL och så. Och det här kommer ju spela roll när man pratar om det som man kallar för sökmotoroptimering helt enkelt. Att det är ganska vettigt att ha bra logiska URL som egentligen beskriver det innehållet man i mångt och mycket kommer till. Så det kan väl bara vara lite allmänt att tänka på när man börjar fundera kring det här. När man börjar egentligen strukturera upp sin applikation och vilka URL:er applikationen egentligen ska svara på. Och då kan man ju kanske börja tänka lite på hur vi har ju flera olika varianter när vi anropar en server. Vi kan ju göra det med get och med post och med put och delete och sådana saker. Som ni vet egentligen då talar om olika saker i det här sammanhanget. Get talar ju om att vi ska hämta någonting, va? Och i det här fallet post talar om att vi ska skapa någonting. Och tittar vi på de här två stycken URL:erna här, så är det ju egentligen samma URL. Men vi kan skickar vi en get så talar vi om för servern att vi ska hämta ut någonting. Vi ska hämta alla användare. Skickar vi en post så talar vi om att vi ska skapa alla användare. Sen så kan vi ju naturligtvis använda det här put och delete. Och skicka till en specifik användare, till exempel då att vi har users och så har vi någon typ av ID. Vad det nu skulle kunna vara, en trea eller vad det är. Så användare nummer tre ska vi uppdatera eller någonting sånt där. Vad är dock problemet med det här put och delete då?
Alltså det är ju definierat i standarden och funkar väldigt bra. Och det är ofta så här sättet man egentligen bygger upp sina URL när vi pratar egentligen webb-API-er som vi anropar från Ajax till exempel. Där kunde vi ju skicka med en put, en delete. Inga problem. Men börjar vi fundera på hur HTML och HTML forms fungerar, så har vi egentligen bara stöd för get och post. Det går inte riktigt att skicka en delete eller put. Inte vad jag vet i alla fall. Man var inne på det när man tog fram första specifikationerna för HTML5. Men av någon anledning så bortsåg man från det. Så vi har egentligen bara stöd för get och post. Vilket gör att vi får kanske fundera. För vi kommer ju bygga applikationer som grundar sig på HTML i det här fallet. Va? Att vi renderar ut formulär. Där användaren fyller in saker och på så sätt postar data och så vidare. Så då får vi fundera lite. Den vanliga, alltså get, det är ju inga större problem kanske. Ja, vi ska hämta alla användare på det här sättet. Get users, det låter ju ganska vettigt att kommer en get till servern med /users i det här fallet då. Alltså vi tänker oss att vi har en mängd användare i systemet så genererar vi ut dem. Vill vi hämta en specifik användare? Ja, get på id, sådär. Inga konstigheter. Men sen kommer vi ju till det faktumet att vi vill skapa en ny användare. Då måste vi ju på något sätt först skicka ut formuläret till klienten. Och då måste ju klienten kanske göra en get på en speciell URL. Och i det här fallet skulle det kanske kunna passa bra då att göra det på users. /create. Där är också en diskussion. Jag kommer från REST-tänket där man oftast har det i plural. En del hävdar att det ska vara user istället /create. Han som trodde att han var ute på parkeringen gör ju det. Ja, ni gör som ni vill. Så får vi en get till den där create, då kanske vi kan på något sätt strukturera upp vår applikation då att den skickar tillbaka ett formulär där vi helt enkelt kan uppdatera. Eller ge användaren möjlighet att uppdatera det. Likadant när det kommer en post till den här create. Det är där egentligen då vi kan spara vår nya användare. Så att vi slänger på den här create-delen. Och likadant om vi går vidare till uppdateringen. Då handlar det om en specifik användare på något vis. User /edit / också hur vi nu identifierar den här användaren på något sätt. Om det kan vara ja, något typ av ID på den där. Vilket då ska kanske skicka tillbaka till klienten ett uppdateringsformulär på något sätt. Och så fortsätter det då. Delete på liknande sätt. Kanske ge oss någon confirmation innan vi deletar och när vi postar till den där så deletar vi användaren. Så det här skulle kunna vara ett sätt att när vi liksom börjar fundera på okej, vi har den här typen av data, vi har användare i vårt system till exempel som vi sparar på något sätt. Att fundera kring hur vi skulle kunna bygga upp URL-er. Sen kan det ju vara i vissa fall att man kanske kombinerar ihop olika saker men det kan vara en vettig grundstruktur att fundera på när vi på något sätt bygger ihop URL:er och vad de olika sakerna kan göra. Och som ni ser i det här fallet så är det bara get och post vi använder då. För eftersom vi håller på med HTML-formulär så får vi vrida till det på det viset. Och då är frågan hur gör vi det här i när vi pratar Express. Och det har jag ju egentligen varit inne lite på redan när ni har sett lite kod av det. Vi kommer att titta på ett litet annat sätt när vi sen går över och visar koden tänkte jag. Men bara för att förstå egentligen hur det fungerar i Express. På något sätt så har vi ju gjort någon typ, vi har kört en npm install Express för att installera modulen och vi har gjort en require på den. Och för att få en ja, vi kan väl kalla det en Express-instans, så har jag använt det där. Nu använder jag lätt istället för var här, det är ju den här ES6-standarden där man kan då använda lätt istället för var när man definierar olika variabler.
Här så sen använder jag den här get. Här har jag ju inte plural nu bara för det. Så där var jag, han fick väl in någon slags smock i alla fall. App kan vi använda, tala om, okej. Okay. Jag vill på något sätt mappa en URL mot någon typ av kod. Det var det hela URL-mappningen handlade om, va? Så jag kan använda metoden get, tala om hur den här URL:en nu är tänkt, den jag alltså ska lyssna på och göra någon slags kod via den här strängen. Och ni ser att det kommer på ett typ av ID. Och det där är ju inte, det är ju liksom någonting när man skriver i webbläsaren, så skriver du message slash och så själva numret på ID:et eller vad det nu är för typ av ID. Och det där ID:et kan jag sen plocka ut. För jag har en anonym funktion som kommer köras när det där träffa den där URL:en, och där får jag med mig ett request-objekt. Ett objekt som egentligen beskriver hela requesten från klienten. Och i den så kan jag plocka ut den här parametern ID som kommer då ersättas. Så står det message slash 32 så kommer params.id ha värde 32, och då kan jag liksom börja jobba vidare med den saken. Den här anonyma funktionen har också en respons som jag sen kan jobba vidare med när jag liksom ska skicka tillbaka meddelandet till klienten. Så med hjälp av Express så kan vi ganska enkelt liksom använda den här instansen, definiera upp olika URL:er, koppla någon slags kod till det då för att kunna hantera vad vi nu vill göra med requesten och sådana saker. Och ni ser att jag har app.get och jag har app.post och jag kan hantera det på olika sätt så. Och det här är väl absolut, och det var ju egentligen så här jag gjorde i de första exemplen och det jag gjorde i demofilmen. Det här är ett sätt att göra det. Vi ska komma in lite på ett annat sätt att hantera de här rootsen lite senare. Men vad man kan fundera lite på här är att de här olika URL-mappningarna eller så här, det ingår egentligen i en kedja när vi får en request till vår applikation, så att vi egentligen när vi får en request så kan vi göra saker. Du kan till exempel ta hand om att du ska validera någon typ av data, och då gör du det i ett steg och sen så går du vidare i ytterligare ett steg och hanterar det, och så i slutändan så bygger det på med olika saker som vi kan liksom hantera i en typ av kedja. Och det där, hela det här systemet bygger på någonting som man kallar för middleware. Att vi har möjlighet att i de här olika requesten som kommer in, som vi fångar i vår URL, så kan vi egentligen skjuta in lite kod i en typ av kedja. Det skulle kunna vara kod som hanterar själva parsningen av informationen vi får. När vi skickar in data via ett formulär så behöver vi tala om för Express på något sätt hur den ska hantera och vad man säger då parsa, ta hand om den här datan och göra den tillgänglig för oss i något schysst JavaScript-objekt. Det skulle kunna vara att hantera compression och decompression, att vi får in en request som är gzippad. På något sätt så måste man i ett tidigare steg ta hand och kunna ta upp den. Eller ja, decompressa den grejen. Vi skulle kunna skapa loggar för att logga olika saker som kommer in i olika request. Vi skulle kunna hantera sessions och security och sådana saker. Och Express.js är då uppbyggt enligt möjlighet att kunna hantera det här i en kedja som man kallar för ett middleware pattern eller någonting sånt där. Och det gör helt enkelt att i Express så finns det någonting som kallas för en middleware manager. Där du egentligen, dels så har Express olika
ja, små program som man, eller små koddelar som man skjuter in och gör något specifikt, skickar vidare det till nästa middleware och det kan skickas vidare. Och vi har möjlighet att skriva egna sådana här och skjuta in i den här kedjan för att göra olika saker, olika, ja, delar som vi vill göra med vårt request eller response på något sätt. Och det här har ni säkert stött på egentligen utan att ha tänkt det när ni har sett någon slags kod. För ofta så är det så här att Express, det har vi som en liten del. Och sen så när vi vill bygga på funktionalitet, vi kanske vill ha funktionalitet för att hantera cookies. Då finns det ett tredjepartsbibliotek som kanske, det finns väl massa olika, men det finns ett som heter Cookie Parser som är ett sånt här middleware som liksom går in och hanterar requesten innan den kommer fram till vår kod, kan vi ju nästan säga då, hantera, ja men har den en cookie, paketera upp den så att vi lätt kan ta hand om och jobba vidare med den. Likadant så finns det någonting som heter Body Parser som man har stött på när man vill kunna ta emot data från ett formulär. Då får man installera den lilla middlewaren eller det packages och skriva lite kod. Och den koden kommer då egentligen gå in i kedjan innan vi tar emot vårt request och paketera det så att vi kan jobba med den postade datan i vårt formulär. Och det här finns det en mängd inbyggda sådana här middleware paket eller vad vi nu ska kunna kalla det som ger oss funktionalitet liknande det här. Och det finns en mängd sådana som vi faktiskt behöver köra någon slags NPN install för att få funktionalitet i. Och det kan vara ganska viktigt att veta för i tidigare versioner av Express, och det kan ni säkert stöta på en del tutorials där till exempel den här bodyparsen ingick i Express, men man har nu till version 4 valt att lyfta ut den som ett sånt här middleware historia som man får installera och helt enkelt tala om att Express ska använda genom att använda app.use då och egentligen haka på den på den här kedjan i de olika requesten. Och det kan vara ganska viktigt att känna till det här när vi börjar titta på hur vi lyssnar på de här URL:erna. Då har vi ju någon slags kod som kommer in och som körs, och i vissa fall så kanske man vill göra någonting innan den koden exekveras, eller i vissa fall så kanske man vill lägga sig och lyssna att okej, här träffade vi ingen URL och vad vill vi göra då? Jo, då vill vi på något sätt presentera en felsida så att man hamnar längst bak i den här middleware-kedjan. Och det här kan vi på något sätt skriva egna sådana här om vi nu skulle vilja skriva kod som vill gå in i ett tidigare läge än när vi egentligen skickar ut responsen och hämtar datan på något sätt. Vi kanske vill logga något meddelande när vi får en get till slash. Det var den jag ändrade på. Jag glömde ändra på andra stället. Ja, ni ser att det står messages där nu. Det blev ju konsekvent och bra. Här verkar det ju i alla fall vara, okej, vi har fått någon slags get till messages. Jag har definierat den här. Jag på något sätt kanske vill göra, jag lyssnar på alla sådana här URL som kommer in på det. Och jag vill göra, det är kanske bara dem jag vill logga eller dem jag vill göra någon speciell kod med. Då har jag en möjlighet att skriva den koden här, separera upp den så jag har den i en egen sån här anonym funktion. Och så ser ni i det här fallet så har jag tre stycken parametrar. Jag har requestet som jag kan jobba med och göra någonting, analysera, logga eller vad jag nu då vill göra med det. Jag har även responset om jag vill göra någonting med det. Och jag har en parameter som heter next som jag kan då anropa som en funktion och egentligen tala att okej, nu har jag lagt mig här tidigare i den här middleware-kedjan och nu skickar jag vidare till nästa i kedjan som eventuellt lyssnar på det här. Så jag kan liksom skjuta in min egen kod tidigare i kedjan och göra separata saker där innan jag egentligen då behandlar requestet med att läsa in data och rendera ut vyer eller vad jag nu vill göra. Och det är egentligen därför man har den här syntaxen då med det här app-get och olika funktioner. Att man kan liksom kombinera ihop det där på
i den här kedjan. Nu lyssnade jag bara på Get i det här fallet. Vill jag liksom göra det för alla anrop, om det är post eller delete eller put eller vad vi nu kan tänkas få, så finns det någonting som heter app.use. Och det var ju den ni såg till den här body parsen till exempel. Den gör det för alla requests som kommer in och gör sitt jobb där. Så på något sätt, hela Express är uppbyggt enligt en sån här middleware-kedja och du har möjlighet att då separera upp olika saker som du vill göra i olika skeden i din applikation på det här sättet. En vanlig del som man kanske vill hantera är liksom någon typ av felhantering. Och det skulle vi kunna lösa med hjälp av det här. Vi till exempel en 404 vill vi ju att servern ska skicka tillbaka när användaren efterfrågan och en URL som inte finns. Det finns liksom inte den här. Det är ingen kod som ska svara eller göra någonting. Då kan vi definiera en sån här middleware-kod. Dock ska vi ju vara noga med när vi gör det i det här fallet att vi hamnar längst bak i kedjan så att vi egentligen implementerar den här koden efter vi har definierat upp alla URL vi lyssnar på så att vi får en så kallad catch-all historia att okej, okay, du försökte anropa slash whatever, men den URL:en har jag inte i min applikation och då hamnar vi i en sån här catch all och då kan vi ju bara ta hand om den, rendera ut en felsida med en felkod, hur vi nu vill göra det i det här fallet. I det här fallet så tar jag responset som alltså är det vi ska skicka tillbaka till klienten, sätter en status till 404 och skickar ut lite, ja, bara lite text på den. Och där finns det ytterligare en funktion som vi kan använda när vi någonstans ska fånga fel som kan hända i vår applikation. Det kan ju vara så där att någonstans går det fel och vi hanterar, det kastas något fel som vi glömmer hantera eller så. Det vill vi ju inte att vår applikation egentligen ska stanna då, som jag visade på ett tidigare exempel på förra föreläsningen. Utan vi vill kanske hantera det och då kan vi hantera en via en sån här middleware-funktion som i det här fallet då tar fyra parametrar. Vilket gör att den kommer kunna hantera den första parametern som ett error. Och vad vi nu vill göra det är, vi fångar upp liksom en sån här liten middleware i slutet på något vis som skickar tillbaka statusen, ja, 500 eller något som talar om för klienten att något gick fel på servern. Och vi har möjlighet att spara den här loggen eller vad vi nu vill göra så att vi kan hantera det och på så sätt få fel hantering på det. Vi ska se det här i ett exempel sen. Innan dess så vill jag bara nämna något kort om de här template-engina eller ja, template-motorerna kan vi väl kalla det. Vad de har som uppgift är ju egentligen, som jag sa, de ligger ute i den här vyn. Vi har via modellen hämtat data, använder den datan och vi vill kombinera in den i vår template. I det här fallet som vi ser i det här så är det en template-motor som kallas Handlebar. Så där har jag någon typ av data jag kanske har hämtat på något sätt. Jag har ett namn som är John, det var ju fantasifullt. Men det är ju någon slags JSON-data eller, ja, eller JavaScript-objekt i det här fallet. De där kan jag använda och när jag bygger ihop min HTML så kan jag då använda en sån här notation och helt enkelt kombinera ihop den här datan med en färdig mall. Den name då kommer ersättas med John i det här fallet och det gör den när man kör den genom den här template-motorn som man har definierat och det kommer bli liksom HTML:en som puttas ut. Så det kommer ju vara en H1-tagg där det står John i det här fallet. Va? Det jag vill säga om det här, jag kommer inte fokusera på syntax eller så kring hur ni använder Handlebar och ni är inte tvungna att använda Handlebar heller. Det finns ett mängd olika sådana här template-motorer. Man får gärna testa på Jade. Som ni så väl känner till. Det var inget som lockade. Mustache är väl en annan. Embedded JS. Ytterligare några länkar där. Boken
kör handlebars och det kommer vi också göra. Men man är fri att testa på. Det finns liksom olika och det kan du konfigurera upp Express med. Så det var mycket sådär. Jag ska försöka sammanfatta det här lite egentligen och visa en applikation. Som egentligen är samma applikation som jag spelade in det här demot med. Det är inte så mycket, så mycket mer med det. Någon liten sån där to-do-app i alla fall. Vi kan väl köra den. Så tänkte jag att jag skulle försöka visa lite hur vi har strukturerat upp den från förra gången. Ni ser att jag har designat som tusan här. En grå bakgrund. Vi ska se här. Har jag den igång? Nej. Nu ber vi till gudarna att Amerika inte har vaknat. För då brukar de här bli slöa. En vanlig applikation med någon slags startsida. Någon slags vy som renderas ut med någon länk. Vi har en liten footer här också som jag ska återkomma till. Jag kan välja att gå in i applikationen till en länk här. Visa upp alla vad jag kallar to-dos, alltså någon slags to-do-lista av något slag där det ligger två stycken redan. Jag kan ge en möjlighet att skapa en ny. Enkel textruta. Oh yeah. Och den då skapade en ny sån här och en PRG historia post redirect get sak. Så det var ju egentligen samma exempel som i den här demovideon som finns. Vi ska bara se. Nu har jag ju gjort den här applikationen då och försökt följa det här som vi pratade om uppdelningen av de här olika sakerna. Så vi ska väl försöka reda ut det här. Och jag kommer inte stå och koda här under tiden utan vi går igenom koden, annars tar det alldeles för lång tid. Koden är liksom färdig redan. Så vi kan väl helt enkelt börja med server.js och det är väl egentligen inga konstigheter där. Jag behöver vissa sådana här, Express kan ju vara bra att ha eftersom det är det vi ska använda. Body parser, den här middleware-historien som ger oss möjlighet att kunna parsa formulärdata. Vi ska ha någon vymotor, Express Handlebars, den måste jag installera in på något vis. Och något hjälpbibliotek där som jag tror är en core-modul som heter PATH som kan ge oss lite hjälp när vi ska bygga upp sökvägar. Skapa min applikation. Använder på något sätt behöver jag tala om att jag ska ha någon öppnaren på någon slags port. Nu använder jag process.n.port här när jag kör i den här miljön. För det är den som körs där. Så egentligen den är kopplad till koden längst ner där jag egentligen bara startar upp applikationen. Inga större konstigheter. Sen börjar jag med en konfiguration här och det kan ju tyckas lite konstigt. Den borde jag kanske kunna lägga ut i en annan fil och lägga i min config-mapp. Och det är ganska vanligt att en del gör det. Någon config-mapp som heter Express eller någonting sånt där. Men jag håller det här nu för att i det här fallet. Det första jag gör är att använda, tala om för Express vilken typ av sån här template-motor jag vill använda. Och i det här fallet så hade vi ju någonting som heter handlebar. Och jag kan tala om, det är ju den variablen jag har required där. Så jag kan definiera upp den. Tala om dels någonting som heter main layout, default layout, det kommer vi till. Men jag kan också tala om alla mina sådana här template-vyer, vad ska de ha för filändelse. Och i tidigare exempel kanske jag har kört med, skrivit ut .handlebars, men det blir så jädra jobbigt. Så vi kör .hbs istället som en förkortning till det. Så tjuvkikar man lite i vyerna här sen så ser ni att alla vyfiler har filändelsen hbs. Så. Och sen talar jag om att jag vill använda
den här konfigurationen som view engine eller ja, egentligen hantera min vy då eller alla de här templatesarna. Så det där är ju någonting som vi måste liksom konfigurera upp vår Express-applikation innan vi börjar köra. Sen har jag den här body-parsen. Använder jag två stycken i det här fallet. Det är ju den här middleware-historien som jag har installerat. Jag talar om att jag ska kunna supporta om nu användaren skulle vilja kunna skicka in JSON-format. Vilket som ni till exempel gjorde i examination 2 i klientbaserad. Då skickade man ju de här quizfrågorna via JSON. Och ska min server kunna hantera det så kan jag använda den här body-parsen och ge liksom support för det. Så att den går in innan i den här middleware-kedjan och hanterar det. Men istället för att jag ska slippa skriva det själv då, så använder jag en tredjeparts middleware till det. Nu tror jag inte vi använder det i den här applikationen, men jag bara visar det för att det finns där också. Och sen har vi en body parser som talar om att vi ska kunna hantera formulärdata egentligen och att den ska vara URL-encoded som man säger. Så där har jag inte med den så kan jag inte plocka ut information från formulären och sådana saker sedan när till exempel då användaren postar en sån här to-do-sak. Vad jag sen gör är att jag använder den här AppUse och talar om att jag vill ha ett ställe att lägga statiska filer helt enkelt. Och det är som vi sa, vi hade en mapp som vi kallar för public där vi egentligen lägger de här typerna. Och här ser ni att det ligger lite style sheets och något annat, någon annan historia där. Och där använder man egentligen det här express.static. Använder någonting som heter path.join och slår ihop katalogen vi befinner oss på. Katalognamnet public istället. Så att den kommer, alla statiska filer kommer ligga i den här katalogen public. Sen kommer egentligen en liten ny sak här kan man väl säga. Men i det här fallet så i den här applikationen så har jag egentligen två stycken, vad kan vi kalla det, nästan mini-appar eller definitioner av saker som jag vill visa upp. Jag har någonting som jag kallar home som är någon slags definition för att det som man kanske vill visa på någon typ av startsida eller vad det nu kan vara. Man skulle kunna ha någon ytterligare grejer. Så det har vi definierat upp i någonting som läses in ifrån roots/home. Nu har jag skrivit .js, det tror jag inte du behöver i för sig. Men. Så här använder vi use på något vis för att liksom kunna dra igång den och ladda in de här olika rootsen. Och jag har likadant en definition i någonting som heter to do där också. Så vad de här två raderna gör är helt enkelt att jag har försökt att separera ut, eller jag och jag, Mats, definitionen av de här URL-mappningarna. Vi kanske ska titta på den andra i och för sig, det är lite bättre. Och här ser det ju lite annorlunda ut än när jag visade det på slidesen. Här laddar jag liksom in den här konfigurationen eller vad vi ska säga det med mina roots från den här mappen. Roots/to-do. Och här finns det en rad som egentligen använder det här Express. Vi kan ju köra en require på Express igen och plocka ut någonting som heter router. Som helt enkelt ger oss en annan möjlighet att i den här filen liksom bryta ut alla de här och definiera upp alla routes som gäller för just den här lilla to-do-delen. Så på något sätt, allting som har med to-do att göra, skapandet av det, visande av det, har jag försökt liksom separera ut i en liten mini-app med hjälp av det här grejet. Och läser man i den här länken så kan ni läsa på i dokumentationen om hur man kan använda det där. Det som man brukar glömma är att
man måste exportera den i sista för att Express ska kunna hänga med på och kunna köra den här grejen. Men det här ger en liten snyggare variant än det vi tittade på i slidesen. För ni ser att här kan jag då definiera ut, ja, istället för att använda app.get eller sådana här saker, så kan jag använda router.root, tala om vilken typ av URL eller root, och sen kan jag helt enkelt haka på .get, och ni ser i det här fallet nedanför, nu hade jag bara en get på den här to-do, men om jag skulle gå till create så hade jag ju både en get och en post där, och på så sätt så kan man haka på de här olika grejerna med de anonyma funktionerna och hantera dem på det här sättet. Vilket ger en ganska trevlig syntax kring hur vi liksom kan separera upp koden och hur vi enkelt kan läsa get och post och vad som händer på de olika rootsen i det här fallet. Så om vi går tillbaka till den här bara, så är det ju egentligen, jag har en liknande för home och jag har en då den vi tittade på. To do. Så där har jag definierat upp liksom alla URL som gäller för de här olika sakerna. Och sen i slutändan så har jag lagt den här felhanteringen då. Alltså är det ingen av de här URL som matchas i någon av de här, så kommer vi hamna i en sån här catch all historia. Då har vi inga URL i applikationen och jag kan fånga upp det och ta hand om 404 och skicka ut det i det här fallet. Och jag kan göra likadant som vi såg på den här felhanteringen. Vi måste väl testa den där 404. Så anger jag någon URL på det här sättet. Ja, nu skickar den ju ut bara den där texten. Va? Så den hittade ingen sån URL i de här roots-definitionerna. Och fångade den i slutet av kedjan då efter alla de var definierade. Säg då, okej, vi kommer in till en sån här historia, den här vanliga slash to do. Vad skulle hända då? En get på den. Då skulle vi på något sätt visa alla to do vi hade, va? Det var en vanlig get på den där. Vi får vår anonyma funktion där vi har tillgång till en request och en response. Och vårt uppdrag är ju då att på något sätt rendera ut alla to-do som fanns. Och vad som händer i den här, som vi kallar router då, som vi kunde jämföra med egentligen i MVC-modellen som med controllern, va? Där vi på något sätt skulle hämta data från modellen och rendera ut vyen. Det är egentligen vad som sker i den här raden. Vi kör någon response.render som egentligen hämtar upp, går i vymappen, tittar i to-do och index. Och där finns det någon slags HTML definierad som enligt handlebars gör någonting. Och som ni ser lite sådär, på något sätt så verkar det vara någon each-historia som loopar igenom någonting som heter to-do, så presentera varje to-do. Och de där to-dos, det är egentligen det vi skickar in i det här objektet. Det är ju egentligen vår data då, det vi egentligen har hämtat ifrån modellen. Och om vi tittar då har vi egentligen ett objekt med en nyckel som heter to-dos. Och där presenterar vi någonting som heter to-do. All. Och det här är ju då egentligen ett anrop till vår modell någonstans. Och tittar vi här uppe så har vi definierat variabeln to-do som är då liksom någon vi läser in ifrån vår modellstruktur. Någonting som heter to-do där. Så det är någonting som helt enkelt är definierat i vår modellmapp. Och eftersom vi inte har lärt oss att hantera databaser och sånt än. Så den här modellen är egentligen bara en variabel med, som är en array där vi på något sätt sparar de här olika to-dos. Men
just för separationens skull så är ju den här variablen egentligen vår data då, som säger, som vi jobbar med. Och där har vi två funktioner, en som heter add för att lägga till och en som heter all för att egentligen returnera allting som finns i den där arrayen. Så vi kan på något sätt, vår kod som har med data att göra, där bara skickar vi anrop till add med någon slags text. Den lägger till den i arrayen och när vi anropar all så skickar den tillbaka den här arrayen så att vi kan presentera det här. Så tittar vi här, todo.all, den ger ju oss arrayen som vi har. Så då har vi byggt någon slags modelldata, det som vi såg på sliden där vi hade name lika med John, va? Här har vi nu en typ av array som innehåller den här datan och den ska vi kombinera ihop med den här vyn som vi har, den här templaten. Och det är ju det som den här template-motorn som vi har definierat hjälper oss med. Och todos, för varje sånt så i det där objektet så finns det en todo då, vilket gör att den kommer skriva ut varje todo som finns i arrayen. Så det där blir ju själva strukturen kring det här. Det är kanske lite svårt att hänga med på alla krokar nu när man bara står och visar det så här. Jag ska lägga upp den här koden på ett GitHub-repo så ni kommer åt den. Men själva tanken, vad jag försöker göra här, är ju att strukturera upp liksom databehandlingen, lägga den i någon typ av modellhistoria. Den här ska vi ju kunna bygga på sen och hantera databasanrop och sådana saker, va, så att vi hämtar data ifrån det. Men då har vi i alla fall separerat ut det och har liksom den koden samlad på ett ställe så det blir enkelt att uppdatera den. Vi har våra vyer som finns här. Där vi egentligen kombinerar ihop det här template-språket. Får data inskickat till och vi kan generera ut HTML utifrån det. Och vi har vår root som egentligen kombinerar ihop det här. Fixa URL-mappningen, okej. Okay. Är det /todo, då kör vi en get. Vi får vår anonyma funktion. Vi kan använda response, köra en render då som bygger ihop template-motorn. Eller templaten tillsammans med datan. Va? Så de tre delarna hänger ihop på ett sånt här sätt. Och här kan vi egentligen då bygga vidare med olika saker. Nu hinner jag inte gå igenom det här riktigt. Vi får väl återkomma till det vid nästa tillfälle. Men todo create. Den första skulle rendera ut någon typ av HTML-formulär. Vilket den där vyn gör. Nu behöver jag inte skicka in någon data till den utan den kommer ju förmodligen bara vara HTML. Får jag in en post på den där, to do create, ja då får jag ju ta emot det som användaren har skickat in i sitt textformulär. Gör någon slags validering av det och kan anropa modellens add-funktion för att lägga till meddelandet så att vi har den sparad i modellen och kan läsa ut därifrån. Så att den här root-delen sköter liksom kommunikationen med modelldelen och inbakningen i vy-delen. Det kan tyckas lite rörigt nu förstår jag med alla de här olika delarna och ska väl försöka som sagt få ut det så att man kan studera koden lite i efterhand och vi kommer väl återkomma till det. Egentligen genom alla de här olika delarna. Nu ska vi försöka prata modeller och saker nästa gång. Och vi kommer ju hela tiden ha den här strukturen och den här kedjan på olika saker och ting när vi jobbar. Så även om man blir lite förskräckt nu när jag står här och pekar på massa olika filer hit och dit så kommer vi jobba in det här så småningom hur det hänger ihop. Men det viktigaste att ta med sig är väl liksom strukturdelen. Vad är en root eller en controller då? Vad har den för uppgift? Vad har vi i vår modell? Vad är det för någonting?
Hur kan vi jobba med det? Vad är template-motorn och vad ska vi lägga i vår viewmap, vilka olika delar och så. Så kommer jag återkomma lite till viewer och hur vi kan strukturera upp dem i olika saker, hur vi kan använda olika vad man kallar layouter och partials och lite för att göra mer avancerade saker. Till den här föreläsningen så är det ett antal kapitel i boken som jag rekommenderar att läsa som just tar upp de här olika delarna. Jag har också en liten föreläsning av en person som kanske går lite utanför kursen så där. Jag har satt den som optional, men jag skulle ändå rekommendera och att ni kollar på den. Den pratar rätt mycket om webbarkitektur, utvecklingen av webb, olika typer av appar och sådana på ett bra sätt tycker jag. Så den ligger också uppe som resurs i de här sammanhangen. Men vi får avbryta där. Som sagt, jag ska kasta upp den här koden med lite ytterligare kommentarer så att ni kan gå igenom den lite i lugn och ro. Jag hann inte riktigt visa alla saker jag hade tänkt här, men vi tar det så for now. Ja, vänta, det var någonting jag skulle säga förresten. Nästa gång vet vi. Då pratar vi med persistent data så att säga. Hur vi lagrar, hur vi jobbar med MongoDB och Mongoose. Den skulle jag visa också. Hej då!